Ja, godmorgen og velkommen til starten på Bergets gudstjeneste. Og jeg håber, at ni har haft en god efterjul tid, og at Herren har velsignet jer. Jeg kommer at börja med en bön, og den starter jeg med om nogle sekunder, når jeg har berettet, hvad som skal hända. Først så bliver det, hvad som kommer at hända i veckan. Sen så kommer jag att predika. Och det blir inte så lång tid. För vi har delat det upp i 2 pass. Så att Birgit hon får ta andra passet. Jag ska tala om troens vila. Att komma in i troens vila. Och det är egentligen ett stort ämne. Så jag kommer inte att bli klar idag. Det är helt säkert. Men nu säger vi tack här. Att du är här. Du är här med din heliga ande här. Och du vill också vara hos dem som tittar just nu här. Tack Herre, du också kommer att vara dem som dombar in och tittar senare här. Ja Herre, vi ber om din välsignelse över församlingen. Din välsignelse över det här mötet i Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Så kan jag se på i den här söndagen här, då är det faktiskt 10:e. Det är inte så många som kan ge 10:e här idag, men jag vill bara påminna er om det. Sen är det bön imorgon, måndag kväll, klockan 19:00. Här ute. På torsdag så är det församlingens styrelsesmöte. Fredag så är det ungdomsmöte klockan 19. Och på söndag så är det Ulla som predikar. Det kanske blir en lite konstig början här. Men det är ju så här att människan, det står också i Bibeln, tror på det de hör. Och hör de det tillräckligt många gånger så tror de också det är sant. Det är bara det att människor, de kan ju säga mycket. Och de kan säga mycket som inte är sant. Men vad händer då? Jo, människor tar det som det är sant. Att det är ett fakta. Och det behöver det inte vara. Titta på det som hände i USA just nu. Var det ett budskap gick ut att det har varit fel röstning och så vidare. Vi vet hur Trump han håller på gång på gång och säger att den var blivit lurad och det var felräknat och allt det här. Till sist så trodde nästan halva USA på det här. Och resultatet det har vi ju sett i nyheterna. Så ord, de har en stor makt. Och vi ska också veta att de orden som vi hör, det måste vi ha andlig bedömning för att verkligen kunna sortera ut vad som är rätt och vad som är fel. Har du hört tillräckligt många gånger att det är bara ett embryo som vi flyttar när det gäller ett foster. Till sist tror du att det är ingenting, men det är ett barn som blir slått ihjäl. Och vad är det? Ja, man kan ju vara väldigt, väldigt precis. Men man hör hela tiden att det är okej, det är okej, det är okej. Men det är inte okej. Samma med vetenskapen. När vetenskapen de säger någonting, det är ett fakta. Och det är ett fakta. Och det fakta som de säger har jag upplevt att de har ändrat så många gånger. Så att för att få sanning så får man gå tillbaka till Bibeln. För vi har en skapare. Och jag läste precis att sån ett vetenskapligt artikel att nu är det några vetenskapsmän som har kommit fram till att jorden, universum, det måste vara skapat. Och jag menar det har stått i Bibeln i lång tid. Likadant så har det också stått i Bibeln att du ska tro med ditt hjärta.
Och här har vetenskapet kommit med en annan förklaring. Alltså hjärnan, den är fullständigt separerad från hjärtat. Och det är så här, hjärtat det är en köttklump som passar sig själv. Och hjärnan, det är huvudkontoret var allting händer, känslor och allt möjligt händer. Det passar inte överens med Bibeln. Bibeln säger att det händer någonting i hjärtat. Och nu är det så här, nu läste jag också ett sånt vetenskapligt komplement. Och jag ska läsa upp här vad de skriver nu här. Vetenskapen ändrar sig hela tiden. Det börjar så här som om du läser en roman. Deras blickar möttes i det stora rummet. Djupt i sitt limbiska system kände de både att de var skapta för varandra. Kärleksberättelserna förändras när vetenskapen förvisade känslorna från sitt urgamla hem i hjärtat till hjärnan. Kroppens kalkylerande dator, det var alltså hjärnan. Ny forskning låter dock hjärtat få tillbaks en del av sin makt över våra tankar. Genom signalsubstanser och nervbanor manipuleras hjärnan av hjärtat i perfekt takt med hjärtslagen. Forskare har nu påvisat en rad olika kopplingar mellan kroppens viktigaste aktörer och resultatet är en i princip total sammensmältning av de båda organen. Medan vetenskapen tidigare har betraktat hjärtat som en enkel blodpump visar de nya upptäckterna att hjärtat varje sekund påverkar dina sinnen, dina behov och dina djupaste känslor för andra människor. Hjärtat och hjärnan kommunikerar. Pulsen stiger när man blir förälskad. Är man rädd eller känner stress, då stiger pulsen också. Man kan tydligt känna hjärtat slå mot bröstkorgens insida. Hjärtat låter sig fysiskt uppleva våra känslor. Kanske är det just därför människor i årtusenden oavsett kultur eller tillhörighet har ansett att känslorna sitter i hjärtat. Och det har Bibeln sagt också. Under de senaste århundradena har emellertid forskarna nedgraderat hjärtat till en mekanisk pump som endast tillgodoser kroppens efterfrågan på syre och näring. När pulsen stiger under en förälskelse har de ansett att hjärtat bara blint följer hjärnans order. Denna bild av hjärnan och hjärtat håller nu så smått på att förändras igen. Ny forskning visar nämligen att hjärtats slag gör betydligt mer än att bara föra ut syre och näring i kroppen. Då ska jag läsa 2 bibelord som ni har hört så många gånger. Men det här det är oerhört viktigt för oss kristna att förstå. Att när anden talar till oss, då talar han igenom hjärtat. Han talar inte först och främst till huvudet. Ty om du med din mun bekänner Jesus vara Herre och i ditt hjärta tror att Gud har uppväckt honom från de döda, då bliver du frälst. Ty genom hjärtats tro bliver man rättfärdig och genom munnens bekännelse bliver man frälst. Ty genom hjärtats tro blir man rättfärdig och genom munnens bekännelse blir man frälst. Det här med hjärtats tro, det blev nytt och det blev viktigt för mig. Det är inte så förfärligt lång tid sedan, kanske bara ett halvår sedan, att jag började att
tänker mycket på vad viktigt det var att läsa Bibeln som det står. Hjärtets tro. Hjärtets tro och Bibeln, det är väldigt, väldigt viktigt. När man ser Jesus när han var här och virkede på jorden, så om man går till Johannes 11:33, och det kapitlet det handlar ju om Lazarus som kommer ut av graven. Och så finns det olika översättningar just på det vers jag ska läsa. Men det jag har kommit fram till, det är att den översättning jag har här, den verkar att vara riktig och likadan den engelska översättningen. 11:33 Johannes evangeliet. När Jesus såg hur hon grät och hur judarna som följt med henne grät, blev han djupt rörd och skakad i sin ande. Jesus, han hade alltså varit borta, och han visste redan innan när han kom till där var Lazarus låg begravd, visste han att Lazarus var död utan att någon hade talat om det för honom. Jag tror inte, jag tror, andra kanske tror något annat, men jag tror inte att Jesus, han var så djupt förtvivlad över att Lazarus var död. För han visste var Lazarus han var. Men när han såg hur hon grät och hur judarna som följt med henne grät, blev han djupt rörd och skakad i sin ande. Så det som rörde Jesus där, det var de människorna som stod runt om. Och han blev skakad i sin ande. Nu får vi tänka också, Jesus och Gud, det är ju samma. Det är ju samma. Guds ande var i Jesus. Så det var inget besvärligt för Jesus att uppväcka Lazarus för de döda. Han kunde göra det utan vidare. Och då blev han rörd i sin ande. Och då ropte han, Lazarus kom ut, och under det skedde. 4 dagar efter han var blivit begraven, då kom han ut. Det var ett under. När jag har verkat i former Sovjet och vi var ute på fält, då hände sådana grejer väldigt, väldigt ofta. Var man faktiskt inte kunde tänka så mycket med hjärnan. Man var tvungen att ha sin känsla och lita på den heliga ande. Och jag kommer speciellt ihåg, jag kommer ihåg många grejer, men jag vill nämna en man som inte hade någon möjlighet att komma tillbaka till Israel. En man som satt föran, och han hade varit vid Jewish Agency, som är en organisation som hjälper judar tillbaka till Israel. Och de hade sagt, nej, vi kan inte hjälpa dig och vi vill inte heller. För du faller inte under den kategori vi kan hjälpa. Och då kom han till vårt kontor i Novosibirsk. Och han satt där. Och han såg så eländig ut. Och jag kommer ihåg, då hade jag liksom chansen. Och jag kunde följa Jewish Agency, vad de hade sagt till mig. Jag kunde också följa vad de hade sagt i England till mig. Men jag upplevde att jag skulle gå ett steg vidare. För det var praktiskt sett omöjligt att få den här mannen till Israel. Och då kände jag en sån nöd för honom. Och jag upplevde att jag skulle säga till honom, vi kommer att göra allt vad vi kan för att du ska få vända tillbaka till Israel. Allt vad vi kan. Och det låg ett löfte i de åren att vi skulle nog göra det. Han hade inget pass. Han var dömd till att gå ut och täcka. Han kunde inte bo någonstans för han var inte registrerad. Han var inte rysk medborgare. Och allting var hopplöst för honom. Och då säger anden, och jag upplever i det var anden som säger det i mig.
hjälp den mannen. Och han kom till Israel. Och det var inte lätt, det var det inte. Det skulle bön till också, fästa till. Men det var inget beslut i min hjärna. För min hjärna säger, nej, pengarna finns inte. Nummer 2, Jewish Agency har sagt att du ska inte bry dig om honom. Vi kan inte hjälpa honom. Och de här grejerna, hans pass, det var ju i princip stolen av polisen. Så hur skulle vi få det tillbaks? Så allting syntes omöjligt. Men inom så säger det, hjälp den mannen. Och vi hjälp honom. Han blir så tacksam. Och en månad efter, eller 1,5 månad efter, så var han på väg till Israel. Så Gud, han talar i vår hjärtan. Och det har jag upplevt mer än en gång. Nu ska jag bara se vad klockan är. Oj då. Jag ska läsa ett par vers till. Och så ska jag läsa från 1 Korintierna 12:9. En för tro genom samma ande. En för gåva att borde sjuka genom samma ande. Och när man läser alltihop här så förstår man att tro, det är en gåva. Och någon får den gåva kraftigt och någon får den svagt. Någon de har verkligen tro. Och jag kan inte säga att jag har tro till allting. Det kan jag absolut inte säga. Men det finns vissa grejer jag har tro till. Och också om jag blir satt i en situation hvor att Gud ska ingripa i någon människas liv, så har jag upplevt att då har jag tro. Då kommer jag få tro. Och vila i sin tro, det betyder att man ska inte, alltså har jag tro så jag blir frälst. Det är fantastiskt. Men inte hjärnan. Kämpar du med att få tro med hjärnan, då kan du ge upp, för då får du inte det. Men sök att få den heliga ande in i hjärnan, eller hjärtat. Sök att få det där in. Då kommer den heliga ande att kommunikera med din hjärna. Så en för tro genom samma ande, en för gåva att både suga genom samma ande. Så tro är en gåva. Men den tro som finns för alla att få, det är tron till frälsning. Den finns för alla att få. Men här har vetenskapen sagt att det är din hjärna som styr. Det är din hjärna som är nummer 1. Den styr tankarna, den också styr dina känslor. Men det är en lögn. Det stämmer inte. Stämmer inte med Bibeln i alla fall. Och det stämmer inte i verkligheten heller. Hjärtat får signaler från anden. Den kan få signaler från andra också. Och det är ju det som kommer ut i munnen som visar vad det är som kommer in i hjärtat. Så läser vi 1 Korintierna 12:11. Men i allt det verkar en och samma ande som fördelar sina gåvor åt var och en som han vill. Alltså som anden vill. Och anden vet också var du står spiritual, om man säger din andliga level. Det vet anden. Anden bor i dig. Men din hjärna tror kanske att den har makten. Din hjärna tror kanske det är den som styr. Men det stämmer inte. Det är hjärtat som styr. Det är mycket i hjärtat som går ut och kommunikerar med hjärnan. Och då ska vi lära oss, vad säger anden till mig i mitt hjärta. Det är mer att säga om det här. Och det är om att komma
der finns ett löfte om att komma in i hans vila. Och det löftet, det kommer jag tala om någon annan gång. Lyssna gärna på det här igen och igen, för det, om du får in det här i dig, att det är inte din hjärna som bestämmer, men det är ditt hjärta. Det kommer att hjälpa dig oerhört. Jag har mött människor som har sagt så här: ja, men jag kan inte tro på evangeliet. Jag kan inte, jag har kämpat med det här. Jag har sett människor också anstränga sig rent fysiskt på att både suga och göra kraftgärningar så här. Men den här ansträngningen, den kan vi lägga åt sidan. Men vi ska göra vad Guds ord säger. Vi ska be för dem suga och så vidare. Men anden kommer med tron när vi behöver det. Jag var med om en upplevelse det var i Habarovsk. Och vi var bjudna till en liten församling, det var kanske 20. Och det var en Livets ord församling. Och då bad pastorn mig om att be för ham och för ledarskapet. Det var det, jag kommer knappt ihåg hur många det var, men det var inte så många. Och jag tänkte, ja, det kan jag göra. Jag hade ingen speciell tanke på det. Och då bad jag för dem, och jag kommer ihåg det nu, att de lyfte från golvet och flög ungefär 3 meter baklänges. Och jag fattade inte vad det var som hände. Men anden, det var den som gjorde det. Guds ande gjorde det. Det var bestämt inte jag, för jag hade inte tro för att någon skulle flyga 3 meter genom luften, och det har jag kanske inte heller idag. Men Gud använder oss när vi kommer på ställen var han vill använda oss. Som Krista säger, ta tillfället i akt, prata med människor när du möter dem. Det gör inte så mycket du gör borta, men del med av ditt hjärta vad anden säger till dig i ditt hjärta du ska dela med dig. Så kommer Birgit fram nu här. Hej, jag vill också passa på att säga god fortsättning. Vi har ju kommit en bit in på nya året, men det är väl inte för sent. Hoppas ni har haft det bra. Jag saknar er. Nu blir det bättre. Som jag sa, jag saknar er. Och jag ska börja det här jag ska säga nu med att ge er en kram, och det gör jag på det här sättet. För jag längtar efter att få ta och ge kramar, och det gör säkert ni också. Det jag ska tala om idag, det som jag ska dela med mig nu, det är inte en predikan i egentlig mening. Det är några ord inför 2021 som jag har bedt till Gud om att han skulle ge mig för mitt liv specifikt, men jag tror också att det gäller många andra. Och då har jag tittat lite på vad som sker när man får ta emot ett ord för Gud. Och i Gamla testamentet så står det ofta så här, trots att jag läser väldigt mycket i Gamla testamentet nu. Och Herrens ord kom till. Och så följer det ett namn efter det. Det kunde komma till en kung eller en profet eller en präst. Inte alltid. Ibland så kom Herrens ord till helt vanliga människor. En gång kom det till en liten pojk. Och en gång så talade han till och med till och genom en åsna. Så Gud kan använda vem han vill. Och i Nya testamentet så står det att vi alla kan profetera. Det betyder alltså att man inte behöver, eller man ska inte ha det ens, i någon speciell grad av helig aura eller någon speciell ställning. Gud kan tala till vem han vill. Och då gäller det att höra vad han säger och förmedla det han säger. Han kan använda åsnor som jag sa, och därför kan han använda dig och mig också. Vi är med i klubben.
og behøver ikke at tænke, at det er bare pastor ditten og datten, eller profet så og så. Han kan anvende et lille barn, en gammel kvinde, hvem som helst. Og det, som behøves, det er tro og lydnad. Tro og tro på det er Gud, som taler, det som Troels var inde på inden, og lydnad og sige det, han taler højt. Vi ser også, at Gud han taler på mange sæt. Til eksempel så åbenbarte han sig for Mose gennem en brændende buske. Og det var ikke den metode, han anvendte hjemme, men det var en af metoderne. For dem, iblandt var det gennem syner og drømmer. Det fortsætter ind i dag. Gennem bydbærer. Kunne være engler eller mennesker. Det kunne være gennem billeder og oplevelser. Og end i dag, så taler han som sagt på olika sæt, men for det meste gør han det gennem sit ord. Det er tilgængeligt for alle. Om vi åbner os for det, så kan han tale til os der. Og det er et af de vanligste sætten, han taler til mig på, i alle fald. Og det er ikke altid gennem Bibelen. Det kan også være noget andet, jeg har læst. Men det er i alle fald godkendt af Bibelen, det som han taler til mig igennem. Det går til så, om jeg skal beskrive det. Det kanskje låter kunstigt, men det er faktisk så, jeg oplever det. Det er ungefær, som når man ser på en film, og det er en tekst, som ruller under, som oversætter det fremmede sproget. Man forstår det og ser klarere, end man gjorde det, om det ikke havde været nogen oversætning. Man skulle kunne kalde det for indsigt. Og iblandt så taler Gud bare ud i det blå. Ikke altid på et møde. Det kan være hvad som helst og nær som helst. Og mit bedste eksempel på det, det var, når Troels og jeg var i Polen og fik vores kaldelse til at gå ud som missionærer og rejse til Hviderusland. Der satte vi en bil, og Troels satte bag om retten, og vi pratede ikke noget særskilt. Vi tittede mest ud gennem fønstret, og det var, bare en afslappet semesterrejse, som vi var på vej hjemmefra. Og pludselig så mødte Troels søger, og i ganske normal samtalstone. Ikke noget, man så siger herren, eller jeg hører den røst fra himlen. Han sagde bare helt afslappet, du Birgit, næste år så bor vi ikke i vort hus længere. Og jeg tænkte, nu har han blivet lidt, det her kan ikke være ret. Først jeg så på han, og jeg sendte hans vel, så jeg vidste, at det var alvart. Og det blev også bekræftet i mit ende. Det var helt udramatisk. Så kan det gå til. Men andre gange kan det gå til så, at man frågar Gud, hvad vil du sige til mig? Og det var det, som hentede nu inden for det her året. Ikke bare, for det var nyår, men mycket derfor kanskje. Det er jo nyår og bemærkelsedager, at da frågar man Gud mere, om han vil give nogen ny indretning. Og det her, det fik Troels og jeg lære os af Gustav Scheller, som grundede Ebenezer, som Troels også pratede lidt om inden, den her organisationen, som fortfarande hjælper hemjyder til Israel. Og Gustav Scheller var en affærsmand, og han var en kristen, som troede på, at Gud kan forse. Han sagde, det som Gud bestiller, det betaler han også. Og det rørte sig om mange millioner dollars var det år, som det kostede at bedrive den her virksomheden. Og ligesom han havde gjort i sin affærsvirksomhed, så ville han, at Gud skulle være med og tale om. Han ville have ændret lidt på indretningen inden for hver nyår. Så han sagde til Troels og mig, og også til nogle førarbejder, for alting vi gjorde, det var bygget på førarbejde. Søg Gud for det her år og fråga om han vil, at vi skal fortsætte. Og fråga om han vil, at vi skal ændre nogle detaljer, eller om vi skal lægge ned. Og det gjorde han, antingen det gik bra eller dårligt. Antingen det fanns pengar eller inte fanns pengar. Det hade inte med det at gøre. Det handlede ikke om omstændigheder, det handlede om at få vare i Guds vilje.
Og ibland så sagde Gud noget, men andre gange han tyst. Når han var tyst, var det også et svar. Der betyder det, kør på. Du kan fortsætte, som du har gjort. Og det er vel bra det med. Og så kan det være i vores liv, når vi beder Gud om vægledning, at ibland siger han, kør på, når man ikke siger noget. Men når han siger noget, då får vi lyssna, og då får vi handla på det. Jeg tror, at når jeg börjar at bede Gud om at få det her ord ifrån honom, at jeg har fået 3 riktlinjer eller opmaninger, og det er mycket möjligt, at de mest er til mig, så er det ofte, når man beder. Men det kan altså også være, og det tror jeg, det er til mange flere. Og om du tror, at Gud vil tale ind i dit liv også, gennem det, som jeg nu siger, så håber jeg, at du giver respons, ikke bare gennem at give medhold, for medhold er vel bra, men det er først, når man handler efter det, man hører, som det hænder noget. Så hold ikke bare med, så ikke bare, amen, det her var bra. Gør det også det, som jeg siger. Og det siger jeg til mig selv. For at jeg har ikke gjort så mycket af det, som Gud har talt til mig om, men jeg har börjat at gå myrsteg, og så kanskje den bliver større så småningom. Den første opmaningen, som jeg vil tale ud, den hedder helt enkelt, og nu tror jeg, det kommer noget vældigt fantastisk, men det gør det ikke. Den hedder, læs Bibelen. Jaha, var det ikke mere end det? Nej, det var det ikke. Men det, som fik mig til at sige det, det var en profetia, som jeg læste i Verden i dag. Det er Anders Hjertmar, som er en vældig profetisk mand, som har skrevet den. Og nu er det ikke så, at jeg ikke læser Bibelen, så det var ikke derfor, jeg sagde, læs Bibelen. Det gør jeg. Det gør 2 sager hver dag, og vi læser fra perm til perm, og vi plukker ikke bare ud bibelverser her og der. Det kan man gøre, om man vil have undervisning om noget særskilt emne, men det er bra at læse i sin sammenhang. Så det tykker jeg fortfarande, at man skal gøre. Og om du også gør det, og så kanskje du tykker, at det er så selvklart, det med at læse Bibelen, at man ikke behøver, at den helige ande skal opmane en til at gøre det, for det gør man jo redan. Men jeg tror faktisk, at det behøves iblandt, at den helige ande opmaner til selvklarheder. For det, som er hent med mig, når jeg har læst den her profetien, det er, at jeg satser på at læse mere noggrant og mere opmærksomt end nogensinde. Og nu, først skal vi læse et bibelord nu, Hebræerne 4:12. Der står det, til Guds ord levende og værksomt. Det er skarpere end noget tveægget sværd, og trænger så dybt, at det skiljer sjæl og ande, led og mad, og blotlægger hjertets opsåt og tanker. Og nu er den profetia så lang, så at jeg har forkortet den. Jeg har delt op den i 3 hovedpunkter, og det er en vældig kort sammenfatning. Den første punkten, det er det, som det her ordet taler om nu, at det svært kommer at gå gennem svensk kristenhed, og en delning kommer at ske mellem de, som så forholder sig trogne til Guds ord, og de, som ikke gør det. Og det står i profetien, som Anders Hjertmar skriver, det er en hel side i Verden i dag, at Guds ord skal blive som eld i dine ben, som eld, du ikke kan slække. Og den andre punkten, det er den elden, som har tændt sig Gud, og som har gjort levende, skal lede til, at man bør råbe til Gud, for de, som ikke vil gå Guds vægger. Og når vi gør dette, og beder om omvendelse, både for os selv og andre, så kommer morgenruten at komme, siger Anders Hjertmar. Og det står i Hoseas 6 og vers 3.
og det tycker jeg, vi skal læse. Låt os lære kende honom. Låt os stræve efter kundskab om Herren, så vist som gryningen skal han træde frem. Og nu kommer tredje punkten, som er en følge af, hvad vi har valgt, at holde Guds ord og leve efter det. Og først det koster på, og først mennesker kan jo tykke, at vi er fanatiske og skulle tage det lidt lunere, vi gør, så gør vi det endnu. Så siger Anders Hjertmar, for at det skal komme en skjørt, som vort land aldrig tidligere har set. Og nu er det en profetier, og alle profetier skal prøves, og det siger også andre steder i artiklen. Han siger, at de som læser profetierne, de skal prøve, om det er guld eller træ, hø og strå. Og det siger jeg også om det, jeg siger. Prøver det altid. Men det jeg lader mærke til i den her profetien, og det som gør, at jeg blev så ivrig efter at tilsyne os alle til at læse Bibelen på det sættet, så at det leder til bøn og forbøn, det er, at det leder til den her mægtige skjørt eller vækkelse, og det vil vi jo have. Vi skal beholde med Gud i det, han siger, og vi vil gøre det, han siger, eller høre. Den andre opmaning, som jeg har fået til mig og har oplevet, og det er igen til mig selv, men jeg håber også til flere, det er ikke heller noget, skal jeg sige, nyt. Den hedder, var åben for Guds ande. Også vældig enkelt. Og jeg tykker, at når man læser Bibelen, da er det vældig vigtigt, og det var Troels inde på inden også, at man åbner sig for Guds ande, for annars kan det blive tårt. Behøver ikke blive det. Jeg tykker aldrig, det er tårt at læse Bibelen. Jeg elsker det, og jeg elsker teologi, og jeg elsker at læse grækisk og hebræisk oversætning. Jeg kan ikke sproget, men jeg har jo tilgang til internet, så kan slå op alt, og jeg ved, at alle ikke er lige interesseret som jeg, men jeg tykker det er jätteroligt. Faren med, når man gilder sådan, det er, at man kan blive opblåst og tykker, at man ved, at kan mere end andre, og derfor jeg altid passer mig. Jeg er medveten om det, og jeg ved også, at jeg bliver ikke forvandlet af at vide en masse bibelkundskab. Det tjener ikke noget til i omgænget med mennesker på det sættet. Man bliver ikke snellere, fordi man ved mycket. Men man bliver forvandlet, når ordet bliver sødt. Når Jesus bliver virkelig, og det, som han siger, bliver personligt. Når vi tager det til os på et personligt sæt, og når vi tillader den hellige ande at røre ved ordet, så bliver man berørt selv, så man kan berøre andre. Og det her, det blev jeg påmindet om. Det var ikke hjemme at læse et bibelord den her gangen. Det var gennem at se en film. Det kan man faktisk også blive. Det her var en film, som hedder Amazing Grace. Og den handler om Aretha Franklin, som er en gospelsanger. Eller sangerska, for det vil blive, for hun er jo en kvinde. Og det er en live-optagning af en koncert, som hun hørte i en baptistkirke. Og den starter med, det er både en stor køre, og så er der masser publik. Og den starter med, at pastoren han forklarer, hvad som skal hente. Og så siger han så her, öppna er for anden, når ni lyssnar og sjunger. Og for er som ikke ved, hur man gør, det vil jeg sige, gør ert bedste. Det var jo en bra opmaning. Og det som då händer, det er, at mennesker åbner sig for anden. Og hur gør de det? De börjar gråta, de ligger på knæ. Nogle rejser, lyfter sine hænder, og nogle börjar danse, vældig vildt faktisk. Til og med så nogen stopper dem, og nogen sitter ned,
Og man kan se, at de kan næsten ikke holde sig kvart på sine stoler. Der må sikkert blive tilsagt, at de måste sættes selv, og det skal gå steder til. Og så kan de ikke holde imod længere og rejse sig op og børge hoppe op og ned. Ungefær som på en fodboldsmatch, når nogen gør mål. Mere kunstigt er det ikke. Og jeg har selv oplevet, jeg kendte igen mig, jeg har selv oplevet noget lignende. Ikke så ofte, for jeg er en ganske stædertante for det meste, og sidder stille i bænken. Men det har hent, og når det har hent, så får jeg sige, at det er nogle af mine bedste stunder, når jeg har våget at lade Guds ande tage kontrollen. Det er jättebra. Jamen har det ikke med känslor at gøre? Jo, det har det. Vældig mycket med känslor at gøre. Og det er helt okay, så længe det ikke er känslooplevelsen, man søger, for då bliver det fel. Og man søger sjælsoplevelser for den effekt, de har. Då tycker ikke jeg heller om det. Der kan det blive vældig, som vi siger, skjutsligt. Men når jeg har oplevet, at når jeg har våget at lade Guds ande tage kontrollen, at så har det haft så har andens berøring gjort, at jeg har oplevet helande, og jeg har oplevet tilvækst, og det vi kalder åbenbarelsekundskab. Og det er jo vældig positivt. Det har ikke bare været den ydre berøring, det har været den indre berøring, og det er det, som jeg er ude efter. Og derfor vil jeg åbne mig mere for Guds ande. Og jeg håber, at jeg har vægt en længden hos dig også, at du skal gøre det. Og som jeg sagde inden, Gud kan tale i en bil i Polen. Han kan røre ved dig hjemme, når du tittar på YouTube. Man måste inte vara en kyrka för det ska hända. Det är väldigt ofta det händer en kyrka och det är lättare där. Men det kan hända när man är ensam också. Om man bara låter Gud røre vid sig. Nu har jeg kommet til sidste punkten. Og den ligner ikke de 2 første, men den er lige stærk for mig. Og det har jeg vel med den tid at gøre, som vi lever i nu, som er så mycket annorlunda end nogen tid, vi nogensinde har levet i. Og den hedder, tag imod håb og trøst, og formidle håb og trøst til andre. Og igen, så har jeg inspireret til noget, jeg har læst. Og den her gangen var det en, som hedder Helen Svær Granat, og hun skrev noget i Verden i dag. Eller i Dagen, det kommer jeg ikke ihåg. Dagen var det nok. Om det er noget, vi behøver just nu, i denne mærkelige tid, så er det håb og fortrøsten, tror jeg. Vi behøver våge lide på, at Gud bærer os midt i den pandemi, som har gjort os rette, eller mindsterne noget mindre trygge. Vi måste våge tro på håbet og fremtiden. Jeg tror, at det er flere end vanligt, som har det jobbigt just nu. Flere, som behøver opmuntrende ord end nogensinde tidligere. Og vi vil jo gerne give opmuntring til dem, som behøver det. For at man elsker andre som sig selv, og selv behøver det, så vil man give det, som man selv længter efter. Det er bare det, at det er svårt at give det, om man tykker, at jamen ja då, jeg behøver jo dette. Hur skal man da kunne give det videre? Det er ikke umuligt, men det er svårt. Og jeg tror, at en del kan kende igen sig i en ret. Tove Jansson, hun har skrevet en digt, og den er vældig kendt. Den hedder så her, og hvem skal trøste knyttet? Og den her versen, den handler om en lille knyt, som var så ensomt, og som var ræd også, specielt på natten. Og der frågade knyttet, hvem skal trøste mig? Hvem skal trøste knyttet? Og det hun længtede efter allermest, det var, at nogen skulle komme og sige, det er altid værre, når det er mørkt. Men det kom jo ingen.
er det nu så, at du sender det på det sættet, så knyttet? Det kan jo være nogen. Ikke alle. Det er de, som ikke bryder sig om nogen ting, som går som en ung vælt gennem alt, kvitter hører det ser ud. Men om du nu skulle kende, at du behøver håb og trøst, eller det er mørkt, så vil jeg sige, som jeg skrev op, når jeg kommer og tænker på det. Stå op, dit lys kommer. Herren selv tager dit mørke bort. Og så vil jeg opmane mig selv og alle andre at åbne os for at tage imod de ord af håb og trøst fra Bibelen, som jeg straks skal læse. Om vi tager imod dem på rigtigt, så at vi våger lide på den, så kommer vi nemt ikke at få taget imod fortrøsten, og der kan vi spride fortrøsten om os. Så mediterer på bibelverser, som handler om fortrøsten, om håb. Det kommer at hjælpe jättemycket. Og det kan man gøre, når man er ensom også. Først er fra Matthæus 28, og det er bare en rad derifrån. Det er der, hvor der står, jeg er med jer alle dager. Og det er Jesus, som sagde det. Jeg er med jer alle dager, indtil tidens ende. Det betyder altså, at han er med alle dager. Også de dagerne, der det er coronarestriktioner, og de dagerne, der man ikke kan få træffe sine nære og kære. Da er Jesus med os i alle fald. Og vi er aldrig ensomme, indtil som vi sender det så, for han er med os, det har han lovet. Næste, det er fra Salm 139 og 5. Og det er ikke denne Gud, som siger det, det er salmisten, som siger det. Du omslutter mig på alle sider, og du holder mig i din hånd. Og den versen er vældig bra, når man kender, at nu kender jeg mig hovedet. Nu er det svært. Jeg ved, når jeg var inde for, jeg har bare prøvet det en gang, men jeg skulle gøre en undersøgning, sådan her magnetrøntgen, og der ligger man i et trångt rør, og jeg var jätterädd for dette, for jeg gilder ikke trånge ytrummen. Og da var jeg der en halv time, og mediterede denne verden hele tiden. Du omslutter mig på alle sider, og du holder mig i din hånd. Og der forsvandt den frugten, som jeg havde. Så det er et bra råd, som jeg vil give. Anvend den versen, om du tykker det er jobbigt. Og en vers til, som passer vældig mycket på ældre mennesker, men ikke bare der. Jeg har skabt det er i Jesaja 46 og vers 4. Jeg har skabt jeg skal løfte, bære og rette jer. Endnu når ni bliver gamle, er jeg den samme. Endnu når ni gråner, skal jeg bære på jer. Så han er altså med os hele tiden. Og even når vi går i pension, så siger han ikke, nu skal jeg ikke længere være med jer. Han siger, at han skal bære os altid. Han ændrer sig ikke. Og jeg kunne gå videre, og jeg skal ikke gøre det. Med mange andre eksempler. Du kan selv hitte dem. Der findes noget bra på Bibelappen, om du vil gå ind og titte der står trøst og håb, det har jeg selv tittet på. Men jeg vil slutte med at læse 2. Korinterne kapitel 1 og vers 3-4. Velsignet er vor Herre Jesu Kristi Gud og Far, barmhertighedens Far og al trøst Gud. Han trøster os i alle vores svårigheder, så at vi med den trøst, vi selv får af Gud, kan trøste hvert og en, som har det svært. Nu skal jeg slutte. Jeg skal bare knytte ihop det, jeg har sagt. Og det er, at jeg helt kort troede, at Gud ville, at jeg skulle sætte fokus på 3 sager inden for det her år. Og jeg håber, at det har opmuntret nogen, og du skal sende igen dig og åbne dig inden for de her punkterne. Og de 3 punkterne tager jeg nu også, så du kommer ihåg. Læs Bibelen, var åben for Guds ande og tag imod håb og trøst
og formidle håb og trøst til andre. Amen. Jag vill säga tack till er som har lyssnat. Och jag vill säga Far i himlen, jag ber välsignelse över alla de som har varit och lyssnat på det här. Låt din ande röra dem. Låt dem få se ditt liv. Det finns bara liv i dig, i Jesus Kristus. Amen. Och så vill jag också inbjuda er till att om du kommer utifrån så finns det en hemsida för Staden på berget. Och det är väldigt enkelt att gå in på den. Man skriver Staden på berget och så trycker man på den. Och sen så är du på hemsidan nästan. Kanske får trycka ett par gånger till. Men du är väldigt nära. Så Gud välsigne dig. Amen. Tack så mycket.